Tja, äntligen dags för lite paddel idag. Efter ett litet tag utan, med, det har varit lite tenter sånt emellan. Idag blir det cykel. Cykeln är fixad. Det hände en liten incident för några veckor sedan när jag skulle ta ut cykeln för första gången. Kan jag lägga in en bild här? Jo, jo, jo! På racercykeln. Ja, det går bra. Hur är läget? Det är bra. Cykla idag, känns det? Det känns bra faktiskt. Vi behöver lite extra uppvärmning. Så vi ska bara spela in början här snabbt och avslöja vad vi ska göra. Ja, vi spelar mot Lukas och Petter. Petter igen, som vi faktiskt fick första vinsten mot. Men jag kan ju tänka mig att han har spelat ganska mycket nu. Han har spelat ganska mycket. Så. han är nog tillbaka i sin form. Lukas vet vi att han är bra. Så det blir nog en tuff match idag. Kan jag tänka mig. Vi får nog träna på hur spelet då. Ja, vi kommer få springa, kommer få slita för att få lite poäng. Men vi ska göra vårt bästa. Nu blåser det säkert lite. Ja. Men vi cyklar dit nu, så träffar vi dem där. Sen är det match. Tjena. Goddag, goddag. Förra gången så var det faktiskt, du har inte hunnit komma i form. Nej, precis. Men jag gissar att du har spelat lite sen dess. Ja, alltså, kepsen. Ja. Säger allt. Den är här, ja. Ja. Ja, då blir man ju det direkt. Ja, ja, och nytt rack sen senast också. Så att, nej, är döhet. Ja, jag och David har ju legat lite lågt senaste, men vi ska ge allt vi har idag. Så det blir några Ja, men jag ser fram emot det, som fan. Några minuter kvar, sen kör vi. Baby, what's the rush? I can see the liquor, how it tickles at your lips. Looking for some fun, come a little closer, let me show you how it is. Cause you seem confused, you don't need to know just who I am. Let's move to the groove. Baby, I ain't looking for romance, I'm just trying to dance. I'm just trying to dance. I'm just trying to dance.
Cause you seem confused. You don't need to know just who I am. Let's move to the groove. Baby, I ain't looking for romance. I'm just trying to dance. I'm just trying to dance. I'm just trying to dance.
det första blev det 6-4 till oss. Vi spelade riktigt bra faktiskt. Mest bara riktigt tajt andra nu. Förlorade med 7-5. Pojkarna på andra sidan steppade upp riktigt bra. Tack. Sjukt tajt sett. Ja, riktigt bra spelat, så det blir ett sista avgörande om man orkar hela vägen. Om han orkar. Det hade ju varit fan om man inte hade tagit det sättet. Kom igen nu David. Ja, då var det dags att kommentera lite i det tredje och avgörande sättet. Och det är inte så ofta jag och David tar oss till ett tredje sätt som är avgörande, men idag smäller det. Och det smäller lite för mig där med, men Lukas hinner med bollen. Och första bollen slutar med att David lobbar in på andra banan. Och vi är igång. Det var sjukt bra tempo här redan i början som vi får se där alla vill vinna direkt, smäller på lite extra. Och ja, men riktigt roliga bollar. Lukas fortsätter med sina bra bandejas, men tyvärr är ni i vägen till slut så att jag och David kommer i fatt lite. Lukas fortsätter smälla på. Jag når den precis med ett fint litet skutt. Och David kan sen lägga ner den fint i hörnet och avgöra. Men det hjälpte inte hela vägen för att vinna första gamet, utan det tar Petter och Lukas hem. Men vi kom igen, leder i andra och har chansen att ta hem andra gamet. Och det gör vi också. Vi får sen se en härlig dålig lobb av mig. Lukas smäller igen, jag gör ett likadant skutt men når inte riktigt den här gången. Så Lukas har väl lärt sig att han måste smälla på lite extra. David är pressade nu och får köra mycket försvarsspel. Och det är bara springa och kämpa på. Men till slut gör Lukas en riktigt fin smash ner i gallret som är ganska omöjlig att ta. Lukas och Petter tar hem det tredje gamet. Och jag och David känner oss lite pressade, men vi försöker hålla oss lugna så som vi faktiskt lyckades göra i första setet. Och ja, men bara jobba på. Men det är ju inte alltid lätt att hålla sig lugn, och när man ska göra fina, lugna lobbar så är det lätt att de går lite för långt. Vi lyckas faktiskt sen breaka Petter och Lukas så att vi bara ligger under med 2-3. Och nu är det jag som servar. Vi kan pressa på lite för en gångs skull och det lönar sig till slut att stå där framme och mata. Men vi lyckas inte avgöra gamet sen utan har 40 lika. Och Petter kommer fram, trycker ner bollen i hörnet, men jag hinner den precis och får ta mig en liten löptur för att hinna tillbaka i andra hörnet. Men Petter lägger ner en fin på Davids fötter så att de vinner bollen. Det blir fördel till Lukas och Petter, och Lukas visar att ja, han hatar inte att smälla på. Och jag hinner inte den här gången heller, utan Petter och Lukas leder med 4-2. Det är nu Petter som servar, men jag och David försöker här snatta nätet direkt. Jag lägger ner en boll i hörnet och firar redan för jag tänker att den har vunnit. Petter får upp den på något sjukt sätt och bollen fortsätter. Lukas kommer fram, trycker ner den långt bak vid glaset och jag får inte upp bollen. Självklart gör det sjukt ont att förlora en sån boll, så då får man ge igen i nästa boll istället. Det är som sagt sjukt roliga, tajta bollar. Ingen vill ju förlora det här tredje sista setet, så ja, men alla försöker väl hålla sig lugna, men innes inne vill man bara smälla på. Men till slut är det små enkla misstag som avgör bollarna. Och Petter och Lukas börjar här dra ifrån lite. Ja, då tänker vi att vi ska kunna vända det här igen så som vi gjorde i andra setet. Men vi blir ju självklart lite nervösa när man gör, ja, lite dåliga lobba. Petter smäller på, men jag gör mitt favoritskutt, lek Superman, kan komma fram och vi håller liv i bollen. Lukas försöker till sig en liten fake smash som jag, ja, jag står ju still för jag lyckas ta den. Vi får en till smash av Lukas, jag hinner den. Och vi försöker lugna ner bollen lite för att, ja, men för andas lite, men det är inget Petter och Lukas tänker låta oss göra. Till slut får jag ner en boll precis vid nätet som kan ha nuddat nätet lite och ställer Petter lite tur ska man ha. Och vi vinner boll. Vi vinner faktiskt sen det gamet och det står nu 3-5 till Petter och Lukas.
jag och David tänker att vi pressar ut all energi som är kvar. Försöker trycka lite mer i bandagen, trycka i volymen. Ja, Lukas och Petter står rätt och det slutar ofta med att de vinner bollarna på grund av detta. De går upp till 40-0, har matchboll. Lukas försöker avgöra med smash. Jag når den precis igen. Petter lägger ner den fint i hörnet. Så att David måste göra en dålig lopp som Petter kan avgöra på. Och Petter och Lukas vinner matchen. En riktigt rolig och tight match som Lukas och Petter går segrande ur. Där jag och David kanske gör lite för mycket misstag, så som vi brukar göra. Och Petter och Lukas håller sig lugna och vinner matchen. Nej, riktigt bra. Lukas har redan stuckit, han var tvungen att sticka. Riktigt bra spelat idag. Ja, tack. Och samma. Det var alltså roligaste matchen på länge. Ja. Riktigt tight. Tyvärr förlorar vi, men jag tror ändå vi får nog ta den förlusten faktiskt. Det är ju så här, ja, kan vi ta vår revanschmatch igen. Ja, precis. Det ser jag fram emot. Nu vet vi att Petter är i toppform, så nu får vi öva lite till. Sen kör vi igen. Ja. Ha det gött. Ha det. Hoj.